nästa beräkna utan räknare står här. Så vi kan utnyttja vad heter den då? Kvadreringsregel som säger så här: a minus b parentes i kvadrat är a upphöjt till 2, så det är med 2ab och det är med b upphöjt till 2. Så det här är vårt a, det här är vårt b. Så har vi roten ur 3, så det är med roten ur 12 upphöjt till 2, parentes upphöjt till 2, så har vi roten ur 3 upphöjt till 2. Subtraherar vi 2 multiplicerar med a är roten ur 3, b är roten ur 12 och sen adderar med roten ur 12 i kvadrat. Så de tar varandra så har vi bara 3 kvar där och sen har vi negativ 2. 3 multiplicerar med 12 är 36. Adderar med de tar varandra. Då har vi 12 där. Så om vi adderar 3 och 12 nu har vi 15. Så tar vi 2 multiplicerar med 36, 6. Roten ur 36 är 6. Så 15 minus 12. Då har vi bara 3. Det gick också att inte räkna direkt här. Till exempel här nu då så har vi 3. Så tar vi med 2 multiplicerar med 6. Adderar med 12. Som ni ser här, den där är 0 redan. Så har ni lika med 3. Så svaret är 3.